Ja. Ja. Så behöver man inte flytta på sig, utan man bara står och rörger. Ja, är det. Jag är typ 1500 tror jag. Så de får inte vara mer än 2,5. Inte mer än 2,5. Ja. Misklickar väl. Okej, be back. Men du kan köpa ny, det ska snart gå och hämta.